Förra veckan så fick han kvällens högsta jurypoäng och det har gått riktigt bra för honom så här långt i programmet. Men han har en svaghet. Här har ni EMDs Mattias Andreasson och hans danspartner Cecilia Ehrling. En riktigt, riktigt bra tango. Tackar. Riktigt bra. Det är klart man känner lite mer prestationsångest. Efter att det gick så bra, liksom, då vill man ju leva upp till det och vara ännu bättre den här gången. Och så studs i fötterna. Så inte ner på klackarna. Han är ju lite seg. Måste jag säga. Ja, om man bokar dansid klockan 8 på morgonen så är det naturligt att vara trött. Espresso, espresso, latte, mojito, vad heter de? Ja, vi dricker en del kaffe men jag tror inte det hjälper. Jag orkar inte mer. Mattias, han lär sig väldigt snabbt. Men det kan bli ännu bättre om vi jobbar hårt. Jag måste nog ta fram piskan där. 5, 6, 7. Och en och två. Vänta, nu har jag ingenting här. Jag är tinnitus. Hallå. Bra! Bra där! Ja! Dags att vakna för Mattias Andreasson. Mattias och Cecilia i en jive. Kvällens sista dans, och den dansas av Mattias och Cecilia. Ja, varsågoda, då ska vi se. Ann, sista dansen, hur var den? Er presentation är impeccable. Den är helt perfekt. När ni går ut på golvet, ni har genomtänkt koreografi, era kläder, lyften, vansinnigt svåra. Du sätter dem som om du har aldrig gjort någonting annat. Och det som jag var mest imponerad av, det är att du har tagit åt dig av kritiken angående dina händer och armar. De var mycket bättre idag. I'm impressed. Ja, vad härligt. Grattis. Tony. Ja, egentligen, för en gång skulle jag ha ingenting att lägga till det som Ann sa, suverän. Fantastiskt! Ja, absolut. Ja. Får jag vara med i EMD? Ja, ja, finns det någon chans att vi kan vara fyra? Ja, härligt. Hörrni, grattis! Snart kommer poängen. Bra dansat, Mattias och Cecilia. Härligt! Vilket avslut! Gillar du också Mattias snabba fötter 099 414 11? Eller smsa Mattias till 72 400. De står här i kulisserna och väntar. Mattias och Cecilia, sista par ut. Du, Mattias, du får inte det minsta sömn nu på dansgolvet i alla fall. Nej, jag kvicknade till det. Hur lyckades du hålla dig vaken när du fick sitta här och vänta hela sändningen? Jag får sitta puffa på en hela tiden. Vakna! Skriker med örat. Och så kör din massa lyft och snurr och sving och i dansen. Är det så att Cissi sliter ut dig? Jag har lite ont faktiskt. Det är nog den jobbigaste dansen hittills. Men kul! Annars så får jag hålla med Ann om att händerna och armarna var mycket bättre idag. Pluspoäng hos mig. Får se om det gör något hos domarna. Maria Örman. 7. Dermot Clemenger. 8.
Ann Wilson. Ända bättre, 9. Tony Irving. Håller med henne, 9. Herregud! Nior! Det är sjukt. Upp i ledning. Hade du förväntat dig det här? Nej, det hade jag inte. Sissi? Nej, alltså, det var så himla många par som var så himla bra. Så jag tänkte, ah, nej, nu har de redan fått alla höga poäng. Du trodde att de inte hade några kvar? Ja. Nu är det liksom ettorna och tvåorna som är kvar till oss. Nej då. Men nu Mattias, nu ligger du ganska bra till den här tävlingen. I alla fall om juryn får bestämma. Ja. Vem tycker du är din tuffaste konkurrent? Oj, det är nog allihopa. Alla är sjukt bra. Så att, jag vet inte, det är svårt att säga. Du känner inte att det är avgjort redan? Nej, nej, nej. Nej. Aldrig att lägga oss och vila. Vi kör, vi kramar och vi kämpar. Det är bra. Det är ingen som tvivlar på det. Tack ska ni ha, sätt er och vila. Men kom ihåg nu att det är inte bara juryn som bestämmer i den här tävlingen. Det gör ni där hemma också. Även om man får hög poäng av juryn så behöver man era röster. Gillar ni Matte och Sissi? Sätt igång och rösta.